Hej, mitt namn är Julia Larsson och jag arbetar som projektledare för Digidelcenter på Motala bibliotek. Digidelcenter är ett kommunalt lärcentrum som har till syfte att öka den digitala kunnigheten i Motala kommun. Men varför är det viktigt att arbeta för en ökad digital kunnighet? Det första och kanske det viktigaste argumentet, det är att digital kunnighet är en demokratisk rättighet. Idag spelar internet och digitala verktyg en stor och viktig roll för människors möjlighet att ta del av och påverka samhället vi lever i. Bland annat kan kontakt med myndigheter vara lättare digitalt på grund av många olika språkmöjligheter. Men även för människor med funktionsvariationer har internet öppnat nya dörrar och möjligheter. Att inte vara digitalt kunnig är en utmaning för ett inkluderande och ett demokratiskt samhälle. Att driva på samhällets digitalisering utan att samtidigt arbeta för att öka den digitala kunnigheten och låta alla grupper i samhället vara med, det är inte att leva i en demokrati. Ett annat argument är det att digitala verktyg och internet har blivit så pass viktiga för en stor del av vårt samhälle. Att digital kunnighet och kompetens är ett måste för att kunna utnyttja dagens teknologi. Det handlar om nytta, som att bankärenden allt mer sker på internet. Att vi identifierar oss med elektronisk legitimation och att vi handlar över nätet. Men den sociala och kulturella biten är minst lika viktig. Att dagens nöjen sker med digitala verktyg, såsom sociala medier. Att man lyssnar på musik eller kollar på videor på nätet. Att stå utanför nytta och nöje för att det saknas digital kunnighet är inte okej. Alla ska kunna vara med, om de vill vara med. På dagens politiska agenda diskuteras det ofta om digitalisering. Men man glömmer den andra sidan av digitaliseringsmyntet, nämligen digital kunnighet. Det digitala diskuteras ofta i termer om bredbandsutbyggnad, nybyggnad av andra tekniska infrastrukturer. Och detta kan bero på att det finns en stor okunskap i samhället om att det finns ett digitalt utanförskap och att detta faktiskt är ett samhällsproblem. Digital kunnighet, digital delaktighet eller digital kompetens. Kärt barn har många namn. Men ämnet måste verkligen sättas på agendan och det måste bli synligt att det är ett existerande samhällsproblem. Detta kan vi få till genom att vi, bland annat på biblioteken, arbetar med denna fråga. Vi belyser dess relevans och visar på samhällsnyttan med att öka den digitala kunnigheten i vårt samhälle. I bibliotekslagen, paragraf 2 och 7, står det att biblioteken i det allmänna biblioteksväsendet ska verka för det demokratiska samhällets utveckling genom att bidra till kunskapsförmedling och fri åsiktsbildning. Och folkbiblioteken ska särskilt främja läsning och tillgång till litteratur. Folkbiblioteken ska verka för att öka kunskapen om hur informationsteknik kan användas för kunskapsinhämtning, lärande och delaktighet i kulturlivet. Så min fråga till er är, hur ska vi arbeta och organisera oss på biblioteken i Sverige för att medborgarna, det offentliga och näringslivet ska se oss som en viktig resurs för ökad digital kunnighet? Tack för mig.